God kväll, det här är nyheterna onsdag. Det blåser alltså 25-30 sekundmeter i Mariehamn idag och det är full aktivitet här nere i Östra hamnen där flera båtar har slitit sig, bland annat den här restaurangbåten Manne Chai. Kommer du fortsätta komma hit efter att du slutar som president? Naturligtvis, så många gånger. Vi har redan diskuterat om det. Vi bollar över det till Daniel Dahlén. Från näringslivets sida så är det ju ofta då politikerna som gör fel. De ställer inte upp och de krånglar och de är långsamma och sådär. Men vad krävs det för att näringslivet ska börja investera? Nu vet jag var min el kommer ifrån. I alla fall var en del av den el som jag använder hemma i huset kommer ifrån. Den uppstår här i en liten glipa mellan de här vingarna och den här stora bubblan på vindkraftverken här ute på båtskären utanför Mariehamn. It is here in Mariehamn and in Åland that I'm living this day in my life that I will never forget. Som steppar på smaklökarna ungefär. 30,000 on the internet, 30,000 a new world record on the internet, 30,000. Det här ligger lite på gränsen nu huruvida man borde informera om det eller inte. Men vi kommer nu att konkurrensutsätta driften av vårt första frigående fartyg. Vad skulle du vilja göra när du kommer till Åland som president? Kanske det är på bastun och bra rockgrupper där. Okej. Börja med det. Ska hemvårdsstödet förlängas? Ja eller nej? Då måste man få säga något. Här var det lite delade meningar. Men hur sugen är du på att bli lantråd? Oj. Så där som man får så här liksom så tunt som möjligt. Precis. Med det tackar jag för mig. Jag önskar en fortsatt trevlig kväll.